måndagen den 7 mars. Vi har en ny vecka framför oss. Nya avsnitt av Fotbollskanalen Headlines. Fredrik Pavlidis har grävt i tidningarna och det känns som att du har haft en lugn helg, Fredrik, för att du har matat fram material nu. Det är ett fullspäckat avsnitt vi har framför oss. Ja, men det är ganska mycket kul grejer. Dels är det ju efterspel av matcher på en måndag och sen så var det en del andra små roliga grejer som den här som vi ser, Le Parisien här bredvid. Ja, vi kastar oss rakt in i det, den här sidan i Le Parisien som alltså handlar om hur Paris Saint-Germain skulle klara sig i Premier League. Man har frågat en rad profiler om vad man tror om PSG:s chanser då i Premier League. Och det är en hel del som tror att de faktiskt skulle gått och vunnit hela ligan. Ja, Harry Redknapp och Frank Leboeuf, den gamle backen från Chelsea, de svarade att de skulle vinna ligan. Gerard Houllier är också med och är väl lite så här, kanske. Och Ian Wright och Robert Pires, också gamla Premier League-spelare, ställde sig lite frågan till om de skulle fixa den. Ian Wright tror jag på en topp 4-placering eller sånt där. Men det är ju ett sånt här kärt gammalt ämne, hur skulle andra lag klara sig i ligor? Speciellt brukar man ju ta upp det med Premier League just. Vad tror du själv? Paris Saint-Germain, ja. Med tanke på alltså de invändningar som finns, som till exempel Robert Pires sa om att de inte skulle klara av matchtempot och antalet matcher, att det skulle vara ett problem. Det är ju ganska självklart att man ska försöka liksom konkretisera det på något sätt, men kvalitativt så finns det ju inget lag i Premier League som känns bättre än vad Paris Saint-Germain är. Jag tror de fixar Leicester. Om vi då, ja, det hade varit ett intressant möte om ett annat. Och när vi ändå pratar om den här jämförelsen med ligan, så har ju Patrice Evra varit ute och pratat igen om lite jämförelse. Berätta. Ja, han var med i tv nu efter senaste matchen här med Juventus och tog upp ett ämne som han har tagit upp tidigare som är ganska, ganska intressant ändå. Alltså, vi är väl alla överens om att Premier League är kanske en av de mest tittarvänliga ligorna, men vi är tillbaka här i kvaliteten och det är det som man pratar om i den här intervjun också. Och jämför då med Serie A och han nämner ju Premier League som en show medan Serie A mer som schack och tar upp en annan jämförelse som han har gjort tidigare. Han säger att Premier League är som två boxare som slår på varandra och den som tröttnar först är den som förlorar. Så att det är liksom högt tempo men kvalitativt sådär. Och vi har den artikeln som du faktiskt har skrivit här sen tidigare när han var ute och pratade, att han var orolig för engelsk fotboll. Ja, men det finns en del tankar. Man kan tycka mycket om det här. Och han talar väl lite, kan man ju se det som egen sak. Han spelar ju i Italien nu och han påpekar ju att han lär sig hela tiden när han är 34 nu. Men han frågade ut sig själv tidigare att United kunde ha vunnit mer om de hade varit mer taktiska som italienarna är. Och framförallt, och det är det han pekar på som kanske då är det intressanta, är att om engelska lag lider lite av den här tempot och bristen på kanske på taktik och smarthet när det kommer till Europaspelet, och det skulle kunna vara liksom en delförklaring till att det har gått sisådär i Champions League på senare tid också. Samtidigt tittar man på klubbarna så är det ju ofta utländska tränare. Det är inte, alltså det kan man inte ha något i det engelska DNA på något sätt, för det är väldigt många utländska tränare som tränar toppklubbarna. Och det är jätteduktiga, många jätteduktiga tränare, men det har ju att man anpassar sig till stilen där också. Och ska man klara av att spela i Premier League så krävs det liksom att kanske lägga fokus på andra saker än att vara det mest taktiskt smarta laget. Och vi tycker det är väldigt kul med jämförelser, som om ni där hemma har något att säga i den här diskussionen kring till exempel då om PSG, hur de skulle klara sig i Premier League. Så var med och diskutera det i kommentarsfältet här, både under det här avsnittet och inte minst på Fredriks blogg också, som ni har full koll på, Headlines-bloggen, där vi alltid tar avstamp. Nu ska vi gå vidare, Fredrik. Vi ska gå vidare till en superprofil som inte har det lätt faktiskt. Mario Balotelli, som vi ser betyg på från Gazettan från gårdagens match i Milan, och det går inget bra för vår vän Mario. Nej, det gör inte det.
kan ju finnas anledning faktiskt att lyfta det idag, därför att det är så sensationellt dåliga betyg han får. Han får oss 4,5 här i, av 10 i Gazetten, och det är ett väldigt, väldigt dåligt betyg, och med omdömen så där, som att du kan, man kan inte skylla att han har haft skadeproblem tidigare, men man kan inte skylla liksom på ringrostighet eller något sådant. Det är liksom inget riktigt alibi för att han är så här dålig. Och Corriere dello Sport, den andra stora sporttidningen här, har gett honom en 4 i betyg och menar att det liksom är oacceptabelt så som han spelar och uppträder. Och Toto Sport skrev ju också så här att de undrar om han ens tycker om att spela fotboll längre, för det är liksom inte det engagemanget han visar på planen. Han har haft några matcher, han gjorde mål väl senast, men fick ändå väldigt dåliga betyg. Och igår så var han ju inte ens nära motståndarnas straffområde, i varje fall med boll. Vi ska se den här den så kallade heatmappen från, är det från Rai? Den här har jag tagit från Twitter, men jag kollade upp det från på Opta där. De hade också den liknande. Alltså, det som är intressant här är ju att han är alltså, det här är mot Sassuolo. Han spelar 55 minuter och är inte en enda gång i motståndarnas straffområde. Det verkar ju liksom helt befängt, och det säger väl en del om hur het han är. Det känns liksom som Falcao är hetare än honom, han spelar inte ens. Ja, det är nästan som man själv skulle kunna gått in i straffområdet och i varje fall rört bollen där och kriga till sig en liten blå plupp där också. Det skulle bli intressant att se vad som händer med honom efter säsongen. Vi kan ju inte se Milan behålla honom. Man är ju trots allt på lån där. Kommer man återvända till Liverpool och Klopp ska försöka få ordning på honom eller vad som händer med honom. Nej, men det är verkligen... Man undrar om han kommer tillbaka. Han är ju bara 25 år. Mm. Det glömmer man lätt bort. Det känns man har varit med ett tag. Mm. Vad tror du? Finns det hopp fortfarande? Han har ju så otroligt mycket kvalitet i sig, men han verkar ju inte ha... Det har ju ofta frågats om han har huvudet liksom för det, och att han inte klarar av att prestera mer än så här när han har fått de chanserna han har fått i Milan. Det är ganska oroväckande. Det har ju liksom varit det har varit länge så här sista chansen-variant. Nu så får han chansen. Det var ju även likadant till Liverpool och... Så att sen har han gjort liksom enstaka bra matcher, men riktigt på den han kommer ju aldrig infria de förväntningar man en gång hade på honom, och den potentialen framförallt hade det, men det känns lite synd verkligen. Men en sak kan jag vara säker på, det är att Mario Balotelli kommer in på i princip samtliga kommer in på alla klubbar i London. Det finns de som har det tuffare. Till exempel Leicester spelartrupp. Det spelar ingen roll att man leder Premier League. Daily Star basunerar ändå ut här på första sidan. Vem är ni? Eftersom de har misslyckats med att komma in på en nattklubb i London. Det är ju stolpe ut, får man ju säga. Ja, det får man ju säga. Det är ganska kul det här. Att de ändå använder det här som största nyhet. Det här är ju inte sportettan, utan det är nyhetsettan på Daily Star. Det säger ju lite om den här tidningen också. Men sen så finns det en ganska skön symbolik i det här med Leicester då, som är så anonyma och inte får komma in ens en gång. De skulle fira han med Drinkwaters födelsedag. Drinky, som Ranieri kallar honom. Ett gäng spelare, men fick liksom kliva åt sidan, och de som går före, det är Tottenham-spelare, fick gå in, fick minsann Loris och Eric Dier och Nasser Chadli och de här, de fick gå före, men de fick gå åt sidan, läste spelarna. Ja, det är så, med sådana här stories måste man älska ändå. Ja, så här, jag kommer tänka på just med nattklubbar, och det här kommer jag ihåg med mjukisbrallor, ja, Östersund firandet som inte gick. De ser ju eleganta klädda ut, det verkar inte vara några mjukisbyxor här, men nej, precis. Fick snällt stå åt sidan med Tottenham-spelare, det är fantastiskt kul. Jag tycker fantastiska bilder också som har tagit, och ser bekymrad ut och, liksom, och pekar mot vakterna, vilket, här är vi och så vidare. De får gå in, men inte vi. Nej, precis. Nej, det är fantastiskt. Nattklubb stories brinner vi alltid för. Som du säger, Östersund som kom till Stockholm och skulle fira hade bara med sig mjukisbyxor och kom inte in på soapbar på Stureplan. Det är lite av en bedrift ändå, får man säga. Ja, alltså, Gilman, det finns ju, jag menar, Leicester är liksom underdog där. Det förstärks den här känslan av det. Och, så att, ja, men det är lite coolt ändå med dem.
Ja, vi ska se om vi kan följa upp det senare i veckan om vi får lite uttalande från Chelsea-spelare och så vidare. Eller från Leicester-spelare om den här missen. Vilket härligt fullmatat program, Fredrik. En bra start på veckan. Nu kör vi vidare hela vägen, va? Absolut. Det gör vi. Glöm inte att gå in och läsa mer på bloggen Fotbollskanalen Headlines.